YouTube! Välkommen till en ny video på min kanal. Igår så kom Explosive Gugan in i spelet som man såg på intro till den här nya säsongen. Och det här vapnet är så fruktansvärt roligt. Så i denna video så kunde du se när jag testade det första gången. Och jag lyckas vinna en match med det här vapnet. Det är galet roligt, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma på videon. Prenumerera på din klockan. Kevster Undersport Creator. Så kör vi rakt till videon nu. Ska se om vi hittar det nya vapnet. Så den här Gugan. Vad fan heter den, sa vi? Boomgun. Boom Gugan. Destroyable Gugan. Nej, vad fan heter den? Boomable. Vad fan är det? Oj. Bye bye dudes. All right, vi ska hitta den här Explosive Gugan nu alltså. Jag har så jävla dåliga vapen. Jag vill inte kriga med han än alltså. Nu är du låg, Sabon. Undrar om du hade heal. Det är någon jävel som springer runt och skjuter alltså. Där, han har Gugganen, han har Gugganen! Vad är det för sjukt vapen? Oj, oj, oj. Där har vi den! Gugan, okej. Okay. Oh! Oh! Såg ni eller? Kolla nu så skjuter han exakt när... Okej. Okay. Oh! 60 damage! Okej! Där har vi en. Oh, oh, oh! No, that's a lot of damage! Man blir köttad när man träffar någon som åker. Vi kör igen. Yes, han har den här Gugan. Vapen. Fattar det på no build? Tror du det finns på no build eller? Oj, nej men vi hörs. Nej, jag visar den. Vilket jävla vapen. Jävla sjukt vapen. Aj, aj, aj. Man måste sikta lite skum. Ja, jag vill inte chans att dö av annars. Hopp, jag har någon. My spider sense is tingling. Med annan dator med, men inte lika mycket. G
Get shit. Okej, sitter de i boxar så är de ju döda i alla fall. Så ja. Så ja, let's go. Oh ja, man kan inte sitta i boxar i alla fall. Alltså, så jävla shitad. Han tog en fallen match. Ja, det är gött. Han tog en fallen match. Jajamän, så är det. Bye bye. Så ja, let's go, mannen. Tre pers kvar. Jag har tagit så många med den jävla Googan, alltså. Det är två pers kvar. Det är någon som sitter och snipar nu. Jag vill ju goa de här sista två. Kom igen. Jag har fyra fulla skott kvar. Master! Woo! Jag vann med den också, så jävla gött. Let's go! Woo! Sjukt vapen, alltså.